Så här ser statuetten ut, den som vi delar ut på den här galan. Det här är Papphammar. Vi har ett nytt pris i år, ett hederspris som också har fått tillägget till Gösta Ekmans minne. Det är vårt sätt att hedra Gösta och tacka honom för allt han har gjort för den svenska humorn. Här för att dela ut det första hederspriset till Gösta Ekmans minne är ett radarpar som vi inte har sett tillsammans på väldigt länge och några som jag tycker mycket om. Måns Herngren och Hannes Holm. Ja, det är såklart en väldigt stor ära för oss att få vara de första som delar ut det här hederspriset till Gösta Ekmans minne. Vi hade glädjen att få jobba ihop med Gösta som så många andra, och ihop gjorde vi ett par långfilmer och en tv-serie från tidigt 90-tal och framåt. Ja, nästan 10 år, va? Ja. Alltså, minns du hur nervösa vi var när vi skulle jobba med alltså Sveriges roligaste person? Mm. Alltså, vi var ju nöjda för att manuset liksom inte skulle vara tillräckligt skoj, att scenen inte skulle hålla tillräckligt mycket humor. Och när Gösta då såg hur stressade vi var så tittade han ju bara på oss och säger: men hörni killar, allt behöver ju inte vara roligt. Och det var så befriande att det var just Gösta Ekman som sa det. Nu blev det ju alltid roligt med Gösta. Verkligen, vi hade väldigt kul med Gösta både framför och bakom kameran. Och någonstans med honom så insåg vi också vilken otrolig befrielse humor kan ha. När man har så här fantastiskt roligt och bara för ett ögonblick glömmer bort det här helt meningslösa och obegripliga i att vi alla en dag inte längre kommer finnas. Men nu finns vi här och är tillsammans och vi ska hedra Göstas minne. Precis, och dela ut det här då. Och då står det så här att enligt stadgarna ska hederspriset tilldelas en person eller en sammanhållen grupp människor som under sitt verksamma yrkesliv inom den svenska humorbranschen, den finns alltså, på ett påfallande och historiskt betydelsefullt sätt har bidragit till att utveckla och förfina den svenska humorn. Alltså det är tufft. Verkligen. Och nå dit. Verkligen tufft. Och som tur var så finns det några som det här stämmer in på pricken på. För nu öppnar jag mitt lilla kuvert här och säger att det svenska humorprisets hederspris till Gösta Ekmans minne går till Galenskaparna och After Shave. Jag vann en resa en gång för två till Mallorca. Men jag kunde aldrig åka för jag hittade inte den andra. De har samarbetat sedan 1982 och de har producerat revyer, krogshower, tv-serier, långfilmer och musikalbum. Man ska ha husvagn. Juryns motivering lider. För alla sina naivistiska, komiska karaktärer och sina absurda scenföreställningar, tv-serier och filmer som håller ett vaket öga mot samtiden. Alltid med humorn som ledstjärna. Folk vill inte ha det svårt, folk vill ha det lätt. Det visar undersökningar. Vi har frågat folk, vill ha det svårt? Har vi frågat nej? Vill ha det lätt? Ja. Och det är en sak till. Ja, som ni ser så är vi ganska många, och man skulle ju kunna kanske säga att så här många går det på en Gösta Ekman.
Och eftersom jag är äldst i gruppen så har jag fått den stora äran att framföra vårt tack för det här, den här fantastiskt fina utmärkelsen. Och ja, det är lite överväldigande att se och känna det här fantastiska mottagandet. Det har ju hållit på länge och Gösta Ekman har ju varit en stor inspiratör. Jag vet själv när jag såg honom första gången i en svartvit tv på Solrosvägen i Trollhättan. En liten utsändning av Gula hund där han var vishetsläraren Mahatma Ekman och utförde en fantastisk slapstick och monolog, kombination av slapstick och monolog som var helt omtumlande, och sedan dess har han varit, legat mig väldigt nära hjärtat och aldrig någonsin gjort något dåligt. Och vi lärde ju känna varandra också så småningom, och han var en stor tillskyndare till oss, och de har till och med gästspelat hos oss på Lundsbergsteatern. Gösta med Marie-Louise pjäs då, i Vännermans fall, där Gösta gjorde en briljant huvudroll. Och sen var de också stora tillskyndare, det kände vi alltid, en uppmuntrande sms när någonting hade gått på tv som vi hade gjort då, eller när de var i salongen, särskilt. Man kände starkt stöd från Gösta. Han var en fantastiskt varm och fin människa och en av våra allra största komiker genom alla tider, skulle jag vilja säga. Jag antar också att detta priset är innefattar hela vår gärning, så jag skulle vilja nämna vår medlem som var med från början, Peter Rangmar, som var med oss i 15 år men gick sorgligt bort för 20 år sedan idag, eller i år. Och vi har honom alltid i nära kärt minne. Och jag är väl övertygad om att även hans bidrag här har hjälpt oss att komma så här långt och få det här fina priset. Sen skulle jag också vilja säga att vi ska hålla på en liten stund till, hade vi tänkt. Ja, och vi kommer då försöka göra vårt yttersta för att uppfylla de förväntningar som ett sånt här fint pris och sån här stor utmärkelse för med sig. Vi ska göra vårt yttersta för att verkligen leva upp till det. Det går ju svårare, det är svårare med åren. Man blir inte roligare med åren, man blir långsammare. Men nu är det så med oss att vi har haft en långsam komik hela tiden, har du sagt så. Så det har varit väldigt bra, för att du har inte behövt skriva så mycket manus, utan man har kunnat vila i pauserna. Och jag har också blivit informerad att, oj, nu försvinner den. Ja,